Jag heter Erik Hag. Det här är Lotta Lundgren. Och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså vi lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man? Hur låg man? Hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Den här veckan ska vi historieäta förra sekelskiftet, alltså nationalromantiken. Eller Carl Larsson-tiden som i efterhand blivit själva klischébilden av Sverige. Vi ska strejka. Och plundra matbutiker. Och som den trendkänsliga i den här duon så testar jag det här nya med pelargonier. Känns helt rätt. Och mitt i all konstig mat så kommer det rätter vi känner igen. Ja! Och så blir det sprit. Men först tar vi på oss våra arbetskläder. Här är det. Ja, här. Maskulint rum. Ja, du ska ju bli en sekelskiftsman. Det är oanständigt att inte ha rejäla underkläder. Så det är vi ju samma som med idag. Det. Det är en slags nät långkalsonger. Jag vet. Genomskinligt. Ja, men det är för att det är så himla varmt ute. Men alltså, det ska vara så här bjussigt. Nu men jag ska dra ihop här. Ja, gör du. Det är den värsta glipan hittills. Då kommer man få liksom in en jädda här framme. Kolla på de här. Det här är nästan som att inte ha underkläder. Ja, men det här kommer ju från att innan så hade du ju bara skjortan att stoppa under. Ja. Men nu har du ett ballongkalsonger som skyddar. Ja. Modernt så tänker vi underkläder, det är BH och trosor. Ja. Här är det liksom, det är mamelucker och chemis, eller en combination. Och det är alltså att man kombinerar mameluckerna med linnet som är under. Mm. Sen ska du tänka att utanpå det här ska korsetten. Så toalettbesöken blir lite speciella. Men då har du bakom den här en bajslucka. Nej, men. Det är som en sparkdräkt, fast för vuxna. Korsetten var som allra jobbigast strax efter sekelskiftet. För att du försöker trycka fram bröstet och in magen och liksom förskjuta kroppen lite. Ja. Att du är över klass här nu, då snör man korsetten också extra hårt. För att det liksom hör till att det är bra att visa att du inte behöver arbeta. Inälvorna lägger sig till rätta om ett tag. Då känns det bättre. Man blir ju svagare i kroppen av att vara så hårt ihoppressad. Nu är du överklass. Tack. Och du har råd att ha fritid. Så därför får du en linnekostym idag som kan visa att du inte arbetar. För du kan inte göra kroppsarbete i en linnekostym. Det är samma med stärkkragen. Den visar väldigt tydligt att du inte jobbar med ett kroppsarbete. För du kan inte hålla på att bygga ett hus med stärkkrage. För nej. Det är inte så skönt. Det är svårt att bara andas i stärkkrage. Ja. På sekelskiftet då kommer det här med blus och kjol. Och då har du mycket större möjligheter att kombinera. Och det är i alla klasser. Så att du ska hålla på och vara så här hårt snörd. Och sen ska jag ha den här fluffiga grejen ovanpå. Ja, för det är det som är fint det här. Det är det som man tycker är snyggt här. Att det blusar över lite här. Vi kommer att förstärka det med ett skärp. Aha. Korsetten får den här lilla S-kurvan. Mm. Och det är så att midjan åker in. Mm. Bysten åker upp, svanken förstärks lite och rumpan bak. Sen får gärna benen vara lite bakåt också. Kan man gå lite så här? Ja, nej, men lite så. Det är snyggt. Men så grejen är att du får den här S-kurvan, inte rak. Och till det här så är ju idealet ett gigantiskt huvud. Så det är liksom, först kommer frisyren som är jättestor och till det ännu större hattar. Ja, vad fint. Det där ska det se ut. Ja. Lite Madickes morsa, lite Lilla husen på prärien. Vad ser du ut som? Nej, det här är en fritidskostym. Men man tänker att du ser ut som en som väldigt gärna skulle vilja rösta, men som inte får rösta. Stämmer det? Ja, det stämmer bra. Det är nu jag börjar få en åsikt, så det är lite försiktigt. En egen? Mm. Men som man skiter jag fortfarande i den, så... Jag kan till exempel säga, nu ska vi gå och titta på veckans mat. Det kan du säga. Ja, och jag frågar inte om det är okej. Nej. Jag bara säger, kom nu.
Och här är veckans kock, Malin Söderström. Tävlingskock, krögare och första kvinnan någonsin i svenska kocklandslaget. Heja Malin! Men den här veckan står hon fjättrad vid vedspisen. Och det här med färska grönsaker, det kan du glömma i ett halvsekel. Heja Malin! Den största utmaningen för mig den här veckan, det är någonstans att landa i det här sättet att laga mat. I sekelskiftets början har man gått ifrån den öppna elden, matlagningen på den, utan jobbar mer med vedspisen, som jag faktiskt har en bakom mig här. Och då har man den alltid varm, där man kan baka kakor på eftervärme, man kan skicka in en pudding till middag, så att man har hela tiden värmekälla och man tar hand om alla rester. Det här är veckans råvaror. Berätta lite, vad är det vi ser? Man äter väldigt mycket säd. Mm. Säl? Nej, men säd. Mm. Eller rågflingor. Mm. Man kan se ett färgspektra här. Från den lägre klassen så äter man mycket beige. Mm. Potatis och det här beige. Och sen är det viktigt också på det här bordet, de tre F:en. Ja. Det är det man har som kött. Det är fisk, det är fläsk och det är får. Inte något nötkött? Nej, det var väldigt lyxigt så det var inte så vanligt. Är det där majsmjöl? Polenta? Ja, polenta. Va? Mm. Jaha, det känns ju modernt. Det är så det. Jag tycker det finns fler saker som kan kännas lite modernt kanske. Ja. Ananas kanske är modernt. Eller? Det är väldigt lyxigt. Ja. Det här jättesvarta brödet känns inte så modernt. Är det blod i? Ja, det är kallt. Och här har vi en hel kanna med blod om man vill ha. Man tar ju vara på absolut allting som finns. Och vad dricker man? Brännvin. Men det finns även öl och lite vin, men mycket svagdricka. Nej. Vad tror du blir det svåraste att äta under den här veckan? Det kanske avsaknaden av kryddor. Mm. Att det är väldigt, det är råvaran, lite kryddpeppar, lagerblad, mm. lite salt. Sen är det inte mycket mer. Annars ser jag, för att det är så himla varm, väldigt sugen på en öl. Mm. Kan du fixa det? Finns det det där om jag går ut och hämtar? Det hittar det någonstans. Jag kan det. Ta en till mig också, Erik. Ja. Nationalromantiken är en rörig tid. Norge lämnar Sverige Norgeunionen och själva lämnar vi 1800-talets stabila bondesverige och går in i det allt mer industrialiserade 1900-talet. Folk i rörelse emigrerar till USA till exempel eller flyttar till stan och olika grupper som förut var tysta och kuvade börjar kräva sin rätt. Och det kommer man snart märka av även om man bor i ett sånt här hus. Men först blir det lunch, va? Eller? Hallå? Vilken högljudd klocka. Får vi titta på maten? Jag gör nämligen det. Vad ser du då? Jag blundar fortfarande. Ser det gott ut? Du kommer bli superledsen för det är bara grönsaker. Aha. Och kanske lite lax. Men köttbullar i alla fall, ja. Nej, kastanjer. Nu börjar jag med kronärtskocksgrejen. Mm. Och det här kallas ju japansk sallad. Mm-hmm. Man fascinerades ju av Japan. Den här tiden? Mm. Och sallad. Nej men... Mm. Mm. Det är lax. Och sen serverar man det på en kronärtskocksbotten. Mm. Inte så dumt ändå, tycker jag. Nej. Nej, det var helt okej. Mm. Då går vi loss nu och äter de här kastanjerna i stuvning. Mm. Och tillsammans med brysselkål. Mm. Ganska mycket grönsaker kan man ju gissa att det är någon som vill att man ska tänka. Det vegetariska kommer väldigt starkt nu. 1903 bildas det som heter den gemensamma vegetariska svenska föreningen. Och då ska man äta sånt här. Och kastanje i stuvning, det är överraskande gott. Ja, väldigt bra tycker jag. Är den förrätt bara tror du det här? Eller? Ja, det tror jag inte Erik. Vi vet ju inte vad det är vi ska få. Jag önskar mig att det ska vara en tårta nu. Eller mm. Men jag tänker att om det var en tårta, ja. Då tror jag inte att de skulle ha sagt att jag skulle blunda. Nej. Här är det. Det är en soppa. Jag känner ju att det är en soppa. Ja, det... Ja, nej, nej. Vänta. Vill du ha mer? Nej, det är bra, det är bra, det är bra. Styr över till din. Nej, riktigt. Va? Ska jag titta nu? Absolut. Alltså inte en tårta kan man ju säga. Mer som lingonsylt med utökad fukt. Mycket tråkigt. Nej men fräsch. Nej.
Vi förstår att det ska gå ut på att visa att vi är moderna, va? Att det är internationella inslag i maten. Precis. Och att man inte äter kött. Mm. Förra sekelskiftet föds det som ska bli den moderna välfärdsstaten. Nu blir exempelvis fattigvård och folkpension samhällets ansvar. I gengäld måste alla svenskar börja uppge vad de tjänar och betala skatt på den inkomsten, alltså deklarera. År 1902 betalar normalinkomsttagaren 1% i skatt. Ja, det är för jävligt. Född fri, skattad till döds. Vad gör du? Nej, jag ska deklarera egentligen, men jag hade sett och ritar lite. Ja, ah, här är en sån här rolig bild om hur tråkigt det är att vara gift med en kvinna. Det är ju en klassisk humor, ja. Men den kommer väldigt starkt här. Jag skiter i det här. Jaha. Ikväll ska Erik och Lotta få en kokt pannkaka med revbensspjäll. Och av alla recept så tror jag nog det här som är mest förrunden över hur det ska bli. Jag har kokat potatis men sen har stompat eller krossat med koksbadet och så har jag rört ner rågmjöl. Och sen under natten har det stått med en filt så att det börjar få jäsa lite grann. Och det ska sen bakas i långpanna. Och sen så ska jag skiva revbensspjäll och så ska vi baka det i ugnen i ungefär en timme. Så det blir spännande att se hur det här blir. Vid tiden för sekelskiftet tar politiker och kulturelit äntligen tag i frågan om vad som är typiskt svenskt. Till exempel så bestämmer man att den svenskaste stugan, det är den som är röd med vita knutar. Och att Dalarnas midsommarfirande är det rätta för hela Sverige. Och så bestämmer man hur svensk folkmusik egentligen ska låta. Den här Sverige-idyllen som man nu spånar fram lite som en reklamkampanj, den hänger med än idag. Alltså det är ju bara, det är liksom, jag har inte hunnit städa eller någonting. Vi ska prata stilideal och inredning med Sara Kristoffersson, professor i designhistoria. Jag vet inte om jag sa det, men jag ber om ursäkt för det. Jag har bara tagit hem den här lampan från landet bara för att den förra lampan gick sönder. Det är tillfället liksom. Hur såg det ut hemma hos människor under den här perioden? Hemma hos de som hade någonstans att bo, hade stora våningar, som borgerklassen. Där var det väldigt överlastat med tofsar och fransar och prydnadssaker. Och... Mm. Mycket kuddar. Mycket kuddar. Låter bra tycker jag. Jag tycker det ser ut som sån här babygröt. Ja, sån här som man kunde göra med olika fruktsmaker. Puré. Det smakar ju faktiskt som babygröt också. Jaså. Och som välling. Fast också lite stekt. Det var ganska gott. Mm, det var gott va? Ja. Men det såg inte så latsch ut. Just nu är ju ändå de svenska heminredningsidealen i förändring. Vad är det som har hänt? Ja, alltså Carl Larsson har ju kommit ut med den här. Ett hem. Mm. Konstnären Carl Larssons bestseller, boken Ett hem, slår ner som en bomb. De här illustrationerna, som är i fyrfärg, syns överallt och rubbar svenskarnas syn på vad som är snyggt. Plötsligt förstår alla hur de egentligen vill ha det, nämligen lite mer som hemma hos paret Larsson. Det enkla och ändamålsenliga är det vackra. Så att såna här onödiga, överdekorerade och fel. Mm. Vad skulle det vara istället? Det skulle vara som fräscha, enkla blommor från trädgården. Så. Alltså vi hade tänkt ställa fram de här, men han inte. Och till exempel såna där palmer. Mitt i rummet. Det här, det är It's So 1890. Men vad var det man gick emot för ideal då istället? Då gick man mot betydligt mer ljusare, enklare, mer ändamålsenligt, fräscha lantliga pelargonier i fönstret. Mm. Så här? Ja, precis. Supermodernt, Erik. Och sen lämnade man det här överlastade och mörka, tunga draperier. Som inte släppte in ljuset. Fan vad murrigt det är! Kan man säga att det är precis nu som det här skandinaviska blonda, ljusa smakidealet uppstår för första gången? Ja, eller till och med man snarare svenska kan man säga. Ja. För det här är ju under nationalromantiken. Och precis som i många andra länder så gällde det att
definiera liksom en nationalkaraktär. Mm. En någon sorts homogent vi och vad som var svenskt. Ni var ju inne lite på Carl Larsson. Det är kanske osjälvständigt lite larvigt, men jag har köpt en sån här likadan rock som han har. Mm. En målarrock som jag tänkte jag skulle börja ha som min grej lite. Så här. Hemma är hemma. Ja. Eller lite så här också. Alltså det här är ju bara ett förslag. Jag vet inte. Kanske för mycket också. Snälla Erik, vill du komma och sätta dig? Ska du bli efterrätt? Man har precis börjat äta makaroner. Man vet inte exakt hur man skulle använda det. Så att det fanns både till dessert och lite varet och varmet. Ja, det smakar väl ganska muggigt, om man kan säga så. Var det den här som hade surnat över natten? Eller? Nej, det var förra. Var det lite barnmat över här också? Ja, på något sätt är det det. Men det var gott? Nej, det var det inte, Sara. Men det var historiskt korrekt. För Carl Larsson kanske? Ja. Carl Larssons skål. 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 Dags att gå och lägga sig. Jag ska borsta tänderna, men köpetandkräm har inte slagit igenom än. Så jag gör min egen. För att tillverka egen tandkräm så använder man kalciumkarbonat, överfettad tvål, glycerin och pepparmintsolja. Ja, det blir en sorts tandpasta faktiskt. Applicera lite tandkräm så här, va? Man ska inte svälja kulle. Tandkrämen smakar mint av pepparmyntsoljan och det är ju gott. Men den smakar också ganska mycket tvål av tvålen. Jag hoppar i mitt mustaschnät. Och sen ska jag prova ett alternativ till skönhetskirurgi. Alltså inte för att det behövs, men... Din dubbelhaka blir snart ett minneblott med den enklaste av bandageringar. Alltså först ska jag linda den här. Så... Nu ska jag ha det här bandaget varje natt tills min dubbelhake är borta. Videodagbok dag 1. Den här kragen som jag har haft hela dagen har ju gjort så att jag fått skavsår på halsen på ett negativt sätt. Det är inte Lotta och jag som hittar på vad det är vi ska göra för någonting, utan vi hamnar ju bara i situationer som de säger till oss att göra. Så till exempel har jag aldrig tänkt på att jag har problem med dubbelhaka. Så att det känns, jag är väl lite skakad av det på något sätt. Dag 1 är till ända. Det går inte att förklara hur jobbigt det är att vara så där snörd. Man blir som anfådd att gå ner för en jätteliten trappa. När jag nyser, det blir så skitlöjliga ljud. För att få inte ens luft till en nysning, förstår ni? God natt allihopa. Vi ses i dag 2. Dag 2 i vårt experiment. Vi har flyttat till ett lite mindre hus. Ja, men vi är fortfarande överklass. Ja, precis som några ynka procent av Sveriges befolkning kring förra sekelskiftet. Ynka procent? Jag tycker det är en tråkig ton. Och här ligger Gustav Fröding och klurar på ett rim. Nej, det var visst Erik. Vadå? Jaha. Frukost. Är det frukost? Ja. Här är då välling i den stora koppen. Så vi ska gissa vad ni är gjord på? Ja, vi tror den är gjord på mjöl. Kiss. Är det inte som en bull? Kardemumma, är det inte det i? Jag menar som en bull, lite bulle luktar. Ja, lite bulle är det ju. Vad är det i den där då, tror du? Det är det vi inte vet, Erik. Vad hoppas du på? Blod. Det kan vara det. Det kan vara det. Ja. Men det är kaffe. Det är vanligt kaffe. Ja. Får jag lov att ge dig lite av den här grejen? Vad kan det vara? Det ser ut som inlagd strömming. Det är instekt inlagd strömming. Mm. Det här är jättegott. Ja, det här gillar vi. Den är ju kall. För den har man ju stekt den och sen lagt in den. Ja, gud vad man har hållit på med denna lilla fisk, förstår ni. Men ska vi inte gå nu då? Men jag är inte klar. Men du kan äta på tomeran. Det här är förlagen. Lite hur Lotta jag ska ha idag. Rätt... frostigt. Nu blir det kvinnohistoria. Ja, hinner man hämta chips och dipp? Det fixar jag.
för den här tidens kvinnoideal är en mjuk, moderlig och självuppoffrande tjänstevarelse. När börjar själva kvinnohistorien? Men egentligen är vi många som börjar ledsna på den självuppoffrande biten. Nu vill kvinnor ha rösträtt och politiskt inflytande. Men alla tyckte tydligen inte att det var en bra idé. Hur löd argumentationen mot kvinnlig rösträtt? Alltså, det handlade ju om att de var okunniga och inkompetenta, att de inte förstod sig på politik, att staten överhuvudtaget var en manlig angelägenhet eftersom det också handlade om frågor om krig och fred och försvar. Och det fanns en rädsla att staten skulle feminiseras. Man sa så, ordagrant. Varför väcks kvinnors medvetenhet om rätten att rösta precis nu? 1902 så var det en man som i riksdagen la fram en motion som gick ut på att gift man skulle få en tilläggsröst och så att säga inte bara rösta för sig själv utan också för sin fru. Det blev verkligen startskottet för den organiserade rösträttskampen bland kvinnorna i Sverige. För det visade så tydligt att kvinnor inte sågs och betraktades som subjekt utan enbart som objekt. Och sen lyckades man och fick man rösträtt och så blev allting så bra. Det var liksom en framgång med vissa förhinder. För om man sen ser till exempel i vilken utsträckning kvinnor fick ta plats och vara med i olika beslutsförsamlingar så har det tagit väldigt lång tid. Så att det man skulle kunna säga hände 1921 det var att kvinnor vann rätten att överlåta sitt beslutsfattande till andra män. Och nu blir det manshistoria igen. Stockholm lyckas få de olympiska spelen 1912 för första och sista gången. Var det några kändisar här? Många kändisar, men när kungen kom in, ja. Då ställde sig folk upp och så lyfte kungen på hatten och välkomnade publiken. Ska du ha hatt på mig? Inte när du hoppar. Nej, men kanske fram tills jag hoppar. Ja, det tycker jag. Framförallt ska du ha kavaj, det hade man istället för overall. Det där är bra, det där är bra. Vi har ju en gäst till, en riktig olympier. Mm. Kajsa Bergqvist. Kajsa, kom hit nu. Vad sportig du ser ut. Inte tidstypiska kläder, riktigt. Som svensk olympier, finns det ett arv från 1912? Har du liksom tänkt på 1912 någonting? Jag har ju tävlat här så många gånger och det går ju inte att komma in på den här stadion utan att tänka 1912. Och se de här gamla bilderna från invigningen och allting. Så att man känner verkligen att man tävlar på historisk mark när man är här inne. Var det några kvinnor som höll på med friidrott då? Det gjorde de, men de fick inte vara med i OS. De fick vara med i framförallt i uppvisning, gymnastik. Enorm gymnastikuppvisning här med tjejer. Och så fick de vara med i simning och i tennis. Men det var inte så många. Kajsa, du och jag ska tävla. Jag ska tävla i några av tidens OS-grenar som inte finns längre idag. Stående längd. Stående höjd, dragkamp och stående poesi. Eller poesi i alla fall. Men vad är det vi börjar med? Stående längd. Eller längd utan ansats. Längd utan ansats. Ja! En meter direkt. En meter? Det här är fortfarande skithögt. Ja, det är högt. Första, andra. Bra! Jävla Kajsa! Satan! Nej, men fick jag. Satan! Fan vad roligt. Det betyder otroligt mycket för mig och hela dragkampsporten att det är en liten revival. OS-publiken, vad åt de då? OS-våfflor såklart. Ja, det smakar som våfflor brukar göra. Ja, det är bra. De är goda. Ja. Det är så mycket socker bara, min i alla fall. Vi har ju en fjärde gren kvar i våran, den här lilla tvekampen vi håller på med. Och det är då, precis som 1912, poesi. Poesi, eller litteratur som grenen formellt hette, var en av fem nya konstgrenar i OS 1912. Andra grenar var till exempel arkitektur och måleri. Jag springer, jag hoppar, jag fräter. Det är så det går till när vi historieäter. Bra, bra. Ja, tack. Bra. Tack så hemskt mycket. Det är så skönt när man har gjort sin dikt, för att det är en väldig anspänning innan. Det ska bli kul att höra vad du har att komma med. Vi har hoppat längdhopp, höjdhopp och dragkamp. Erik vann på sina många övertramp. Ja, bra. Bra. Stort.
Domaren? Ja, domaren tycker nog att Kajsa hade en extra knorr där på slutet, så jag tilldelar Kajsa seger. Fan! jag erkänner mig besegrad i poesin. Dött lopp, 2-2. Ja. Bra gjort, tack så hemskt mycket. Tack. Äntligen hemma. Vi kopplar av. Jag med lite broderi och Erik med sin musik. Varje barn är unikt och värdefullt. Det hävdar i alla fall kulturpersonligheten Ellen Key vid den här tiden. Ganska radikalt faktiskt nyss var det nämligen bara vuxna män med titlar och pengar som var unika och värdefulla. Ja, var ska far sitta? Jag tror far sitter här. Vi har bjudit över författaren Henrik Berggren för att prata om den nya synen på barn. Välkommen hem till lilla familjen. Tack. Tack. Ja. Vi har ju lärt oss att hemmet och ett förstärkande av hemmet är väldigt viktigt under den här tiden. Men så kommer också barnet och du och jag som älskar barn över allt annat. Ja, men kan du berätta lite om svenskens nya förhållningssätt till just barnet? Om man tänker på det så har det inte spelat så stor roll hur man behandlar barn tidigare i historien. Därför att alltså, om du är son till en tunnbindare så blir du tunnbindare, och om du är son till en kung så blir du väl prins och kung. Sen, sådär. Så det är ganska bestämt. Men så kommer ju den här nya tiden och alltså, då kan man ju förändra sig själv. Människan är inte låst vid vad det hon har fötts till, utan de kan bli något annat. Det är ju själva innebörden i moderniteten. Och det blir väldigt viktigt vad som händer under barnåren. Alltså utbildning spelar roll. Man kan förändra sig. Man behöver inte bli det som ens föräldrar var. Och då blir det en väldigt skillnad hur man ser på barnen. Ursäkta, du med ett ögonblick. Kolla så. Vad ska du? Kom strax. Ja, lille gubbe-bubbe. Jag fattar inte vad det är hon pratar om, för det är tomt där uppe. Men det finns inga barn. Det är dags lite varmrätt. Så det är lite nystekt kött som jag aldrig själv har ätit. Det här är ju spännande, när du inte säger vad det är för kött. Nej. Det brukar bli ganska kul. Mm. Det skulle ju vara kul om det var barnkött, men det måste... när vi pratar om det. Erik. Ja. Det är väldigt mörkt. Ja. Verkligen. Lila? Men det är ju någon grävlinghistoria, är det inte? Räv? Nej. Vi har gissat på olika. Alltså, Lotta gissar på räv. Mm. Ja. Jag gissade på barn. Det är ett blött djur. Är det utter? Nej, men det är... Bäver? Nej. Något annat blött. Säl? Ja! Säl! Vad kul! Jaha. Så man åt rätt mycket säl, men det finns inte mycket recept till varatagna. De heter stor i skrift man hade att man har ätit säl. Och man gjorde både färsbiffar och stekte som små kotletter. Köttet smakar ju väldigt mycket som lever. Mm. Men det är inte så vilt smak på det. Nej, inte. Men den här nya synen på barn, märks den i barnuppfostran? Idén om att barnet är gott, att man inte kan älska ett barn tillräckligt mycket, att det är farligt att straffa barnen. Det är liksom en helt nytt sätt att se på det, att man inte disciplinerar barn till vuxna. Utan i själva verket så är barnet naturligt gott, och kommer man liksom uppmuntra de goda instinkterna, kommer det växa upp till en självförverkligande och fri vuxen människa. Jag måste följa med upp och titta på när ni har inte träffat. Det finns ju inget så vackert som ett sovande barn. Kom. Alltså, en syn för änglar. Och dag 2 är slut. Man är väldigt trött. Men jag krigar på. Det rinner ju svett. Så man känner det. Så det är som att man är ute och springer fast man bara sitter och pratar. Men man tänker att människor som levde i början av 1900-talet måste ha svettats väldigt mycket. Det är som vanligt när man historieäter i överklassen så somnar man väldigt mätt och ganska full. När man historieäter i underklassen så somnar man ganska hungrig och ganska full. Jag säger godnatt nu. Godnatt! Dag 3 i nationalromantiken. Erik är svårt sjuk och tyvärr finns det ingen medicin som hjälper ännu. Men jag har beväpnat mig med de huskurer som finns att tillgå. Hur mår du?
Nej, men det är inte så farligt. Jag har lite ont i huvudet bara. Precis. Du har lungtuberkulos. Jag är nog bara lite stressad. Nej, alltså. Det är du inte. Här har jag mjölk som har kokat med grovsalt och en spik. Kan du ta och dricka det? Är spiken i här? Ja. Det är jättesalt. Mm. Mm. Salt mjölk. Då går vi på nästa steg. Och det är att du får helt enkelt äta vitlök. Det är ju ett starkt och verksamt medicament. Alltså, den ska då ätas rå för att hjälpa mot tuberkulosen. Så sköljer vi ner den sen med en rejäl sked konjak. Vad är det här? Det är konjak, en matsked. Men du ser redan lite friskare ut. Ja, men jag tror det. Jag känner mig inte ens sjuk. Febrig. Gud, du kokar, kära vän. Vi måste alltså talka Erik, och det är ordentligt. En kylande talk, och man ska inte spara på talken. Känner du hur du blir svalare? Ja. Ja. Mår du bättre? Ja, tack så mycket. Ja, vänta lite. Du ska ha den på huvudet så länge. Krya på dig, hjärtat. Jag är mycket rädd för den kvinnan. Prisa Gud, Erik är frisk. Så nu kan jag prova vingarna i arbetslivet. Alltså så frisk är jag inte. Till exempel mina tofflor, var är de? Jag har alltid drömt om att köra hästdroska. Tyvärr är det helt otänkbart för en kvinna. Men med de nya lättstartade bilarna som kommer nu öppnar sig nya möjligheter. Fick kvinnor köra? Fick de väl, men de var ju liksom begränsade för att som du kommer att märka när man ska starta och det var det som var största motståndet. De populäraste bilarna på den här tiden var elbilar, speciellt hos damer, för att de satte sig i, slog i stort sett på en strömbrytare och vred en liten reostat eller någonting, och så åkte man iväg. Va? När det blir för mycket så släpper du bara upp dem. Kan du styra lite vänster? This time tomorrow, where will we be? On a spaceship somewhere, sailing across an empty sea. This time tomorrow. Medan Lotta tar körkort rycker jag in i lumpen. Som en del av det nya nationsbygget införs allmän värnplikt 1906. Jag tar med mig ekonomihistorikern Fia Sundvall upp på luckan för att äta lite militärmat och snacka lumparminnen. Vad var allmän värnplikt? Det handlar om att man ska samla alla män på en plats, kunna fostra dem i en ålder där de är väldigt påverkningsbara. Förfina alla de här dragen som man ansåg var typiskt svenska, typiskt manliga. Men var den allmän? Hela befolkningen tvingades inte att göra värnplikt. Det var ju bara männen som skulle göra värnplikt och inte ens riktigt alla dem. Vi ska få äta lite värnpliktsmat nu. Mm, det tycker jag låter så där, men vi satsar på det. Vi ska äta den vare sig vi vill eller inte. Men det är mest du som måste äta den, gissar jag. Nej, det är allmän ätning. Precis, med fokus på män där. Ja. Mm. Och kolla. Vad fint det, om man ska säga. Mm. Varm mjölk liksom. Fast lite tjockare, lite överkokt mjölk. Och vad är det här då? Gissa på svagdricka. Svagdricka, ja. Ja, det smakar ju ganska mycket gädda. Ja, men helt okej. Okay. Mm. Kolla, det är någonting i gäddan. Och vad är det? Lever kanske. Tror jag att jag petar ut den. Jag håller mig här till svagdrickan och mackan som jag tyckte var riktigt goda. Gäddleven smakar jättespeciellt. Det smakar väldigt mycket fisk och lever. Men man kan säga att det här var första gången i svensk historia som... Man möttes över klassgränserna så här och sov i samma rum. Absolut, mötas över klassgränserna så här nära, verkligen. Och tvingas samarbeta ihop också. Det var första gången i svensk historia. Väldigt mycket ben i... Ja, jag dricker bara svagdrickan just nu. Jag gillade den. Nationalromantiken är inte bara nationalromantisk. Det här är en tid av klasskamp och strejker. Och återkommande lågkonjunkturer. Det är därför arbetsgivarna avskedar folk och sänker löner.
Facken svarar med strejk och snart har halva Sverige stannat av. Vi rycks med och går också ut i strejk. Vi är missnöjda med arbetsvillkoren som gäller för den här serien. Prata med handen, arbetsgivare, för att det här lyssnar inte. Som motvapen tar sekelskiftets arbetsgivare in ersättare som kan tänka sig att jobba trots att det är strejk. Alltså strejkbrytare. Och som ett svar på vår strejk har vår arbetsgivare kallat in programledarna Kristin Meltzer och Johan Pettersson. De har inga problem att jobba trots att det är osolidariskt. Jävla svartfötter. Är det här vi ska vara, Erik? Lotta. Erik. Lotta. Är det här eller? Är det här? Är det? Jag vet inte. Vi går in. Och kommer ni efter då eller? Inte särskilt roligt faktiskt. Ja, det var väldigt likt. Det var inte särskilt likt. Ja, och nu ska strejkbrytarna tydligen historieäta med vår expert också. Dålig stil. Ja, ja. Då har det alltså blivit dags för första frågan. 1909 inleddes den första riktigt stora strejken i Sveriges historia. Klas, vad var det egentligen som hände då? Ja, en stor strejk för den här tiden, det är en riktigt stor strejk. Totalt var det kanske 300 000 arbetare inblandade. Det är ju inte bara en strid om kollektivavtalet, utan det handlar om samhällets framtid. Men du kan ställa nästa fråga. Ska jag köra nästa? Jag kör nästa då. Mm. Ja. Ja, men jag fattar liksom inte. Vad ville arbetsgivarna egentligen då? Och jag... Fan, han är ju bra ju. Ingen person känner de två. Mm. Det är en följdfråga också. Sen ser ju väldigt bra ut också. Det är en soppa på fårnjure till lunch. Nej, vi ska väl inte äta det på riktigt nu? Jo, det ska ni. Du äter ni sånt här? Det är jobbet. På med mössan och in med skeden i munnen. Nu är jag ju en förhöjd version av Erik om jag ska äta allt det här. Och det var ingen som sa. Smakar kött! Ja, verkligen. Köttig smak. Men känner ni djursmak? Nej, det smakar mer muskel. Det är trevligt om intervjupersonerna får berätta vad det smakar också. Ja. Klas, vad tycker du att det här smakar? Det smakar inte mycket överhuvudtaget. Det är det som är poängen. Alltså att den, inte mycket kryddor, inte mycket smak. Ganska trist mat. Alltså. Under strejken tog man alltså in strejkbrytare som ersatte de vanliga arbetarna. Vilka var de här strejkbrytarna då? Det var ju de som var fattiga, som hade barn, de var tvungna att försörja. Det var de som inte var med i facket. Det var de som struntade i politik och allt annat överhuvudtaget. Men vad kunde hända med strejkbrytarna? Ja, det var ingen roligt att vara strejkbrytare om du var på en ort där facket var starkt. Va? Mm. Då var det inte kul, för att facket gick emot dem, man publicerade deras namn, man hotade dem. De kunde mycket väl få stryk på lördagskvällen eller sådär va. Men Klas, var det inte också ofta så att de som var just strejkbrytare och gick in och tog de ordinarie arbetsplatserna, att de var också mindre kvalificerade? Så är det ofta. Alltså, du kan ju bara sätta in strejkbrytare på enkla jobb normalt. Så att det här är ju folk utan yrkesutbildning. Alltså, precis, så att på enklare jobb så är det ganska lätt att ta in egentligen vem som helst, ta på en lösmustasch och så äta mat. Ja, eller det kan vem som helst fixa. Ja, men mura, skulle du mura en vägg, då måste du kunna hålla en vurslen. Det krävs ju skills, så att säga. Så är det va. Det går! Ja. Kom här. Faktiskt helt personligt. Det du sa om det här första när du kom. Det är helt otroligt. Det hade jag ens tänkt på. Fjärde dagen av vårt veckoexperiment. Idag ska vi leva som fattig arbetarklass i stan. En ny och stor grupp människor som bara blir fler och fler. Frukost. Det är mjuka skorpor, eller vad man ska säga, bulla. Det är mjukt vetebröd. Det smakar som något bröd man kan köpa nu. Detta är gårdagens bröd som man får köpa extra billigt. För att det är lite gammalt och smuligt och tråkigt. Men är det bara det här? Det är inget pålägg eller så? Mm, det är vad vi får. Kan det vara hembränt? Som vi inte ses mer. Tack för den här tiden. Ja, tack. Thank you.
Åh, oh, gud, så helt otäckt. Ja, tack för frukosten. Varsågod. Ja. Nu går vi ut och... vänder. Att vara fattig och arbetslös var redan det hårt. Men ännu värre var det för arbetare som svartlistats efter att ha strejkat. För de kunde aldrig bli anställda igen. Då stod valet mellan att emigrera eller tigga. Eller ordna försörjningen på annat sätt. Jag säljer konsthantverk. Kom och köp hemslöjdade hästar. Lotta säljer sin musik. Vill du köpa hästar? Hästar, köpa hästar. Det är inte så här som jag vill marknadsföra mina hästar. Det känns som att man klumpar ihop dig med mig när du står bredvid och spelar. Ursäkta. Måste stå så nära och spela. På landsbygden kunde alla barn över 5 år göra nytta i jordbruket. Men nu föds allt fler barn i städerna, många in i bostadsnöd och hunger. Vissa föräldrar tvingades därför lämna bort sina barn till barnhem eller till människor som tog hand om dem i utbyte mot pengar. Rebecka, på den här tiden kunde man försörja sig som änglamakerska. Vad är detta? Det var inget yrke man skyltade med naturligtvis. Men det var ju familjer eller företrädesvis kvinnor som tog emot fosterbarn. Mm. Mot betalning. Mm. Och förvandlade barnen till änglar. Det vill säga barnen dog i deras vård. De dog av brist på mat, brist på näring, brist på solljus, sjukdomar, smuts. Kanske också av kärlekslöshet helt enkelt. Att man aldrig blev upptagen, aldrig hållen. En fruktansvärt torftig uppväxt helt enkelt. Vet man någonting om hur det gick till? I några av de mest kända fallen, den kvinna som blev dömd till döden för att ha tagit 8 barn av daga i Helsingborg, så var det dränkning i flera fall. Och sen eldades barnliken upp. I andra fall så vet man att man använde, den vanligaste hostmedicinen vid den tiden innehöll opium. Mm. Och det kunde man ju överdosera, det blev också en dödlig utgång. Ja, så om vi skulle skrida till verket. Då kan man kanske kunna tänka sig att man använde en sån här. Mm. Nu har jag en balja här med vatten. Ja, Hilda som blev dömd i Helsingborg, hon la det 5 månader gamla spädbarnet upp och ner i baljan. Tvättbrädan över. Sen väntade hon ett par minuter och sen kom hon in och då var det färdigt. Har du sett lillen? Är det hela maten där? Jag tror att det här är vår lunch. Jag måste säga att det var en liten besvikelse för jag är jävligt hungrig. Men det kanske är något i dem? Sill. Nej, det är vanliga vetebullar. Får man ta en? Samma som till frukost. Det är en lite söt bulle. Så om det hade varit utflykt eller fika så hade det ju varit... Den är också ganska torr. Ja, det är lite torr. Men vi har ju den här. Ska vi smaka? Ja, det har vi. Pinga upp. Skål. Skål. Men när man hör om alla de här barnen som ingen ville ta hand om, då tänker man ju, vad hade man för preventivmedel på den här tiden? Från 1880-talet någon gång så fanns det ju kondomer. Men det var inget som fanns i varmans hem liksom. Det var ganska ovanligt. Mm. Fanns det någon information om preventivmedel och hur barn blev till? Ja, men det var förbjudet att informera om det. Förbjudet? Ja, fram till ganska långt in på 1900-talet så fick man inte sprida sån information för att man var rädd för att sexualmoralen skulle sjunka och... Rebecka, jag är ledsen att det blev en så fjuttig lunch. Du skulle ha kommit när vi var rikare. Mm, precis. Det hände också att utsatta barn auktionerades ut till nya hem. En sorts offentlig upphandling där den som la det lägsta budet vann och fick bli barnets nya förälder. Eller rättare sagt arbetsgivare. Ja, välkomna till auktion. Om det är någon som vill komma fram och titta på barnen innan ni börjar buda. Är du frisk? Ja. Du kan känna på musklerna på Siri här lite. Han är stark. Ja. Kan jobba i skogen. Kan jag få ett bud? 100. 100 kronor har jag fått här. 100 kronor för att ta hand om Siri. 80. 80 kronor från kvinnan i Huckle här långt fram. Får vi ett lägre bud? Nej, då går Siri för 80 kronor. Så, du kan stå här.
Ja, roligt. Tack. Ett brödrapar kan till exempel, vad kan ni? Hugga ved. Hugga ved? Jag kan såga ved. Såga ved kan du? Får du göra det? Ja. Aha. 100 kronor. Jag kan ta hand om den stora för 80 kronor, men den lilla vill jag inte ha. Om jag inte får något lägre bud så går grabben här för 80 kronor. Välkommen. Grattis. Ja, ja, tack, tack. Snitt honom i hälsan. Mm. Vad ska vi göra med dig då? Till mamma. Du kan gå till mamma? Ja. Ja. Nu är det äntligen kvällsmat. Och här är vår gäst, Anna Sjögren, kostekonom. Är det här våra middag? Alltså, är det samma slags bröd eller ett nytt slags bröd? Det är samma. Alltså som att de åt kaffelängd hela dagen. Ja. Vill du ta? Fast ska jag ta? Smaka. Ta lite. Ja. Mm. Ta lite. Tack. Men det här är eran middag nu. Ja. Mm. Mm. Eller lunch eller frukost. Det spelar ingen roll. Det är liksom samma. Mm. Det är ju klassisk bulle detta. Mm. Mm. Ja. Tack för upplysningen. Men det är ingen kanel eller socker och så? Nej, inget kul. Men Anna, är inte lite överdrivet att vi har ätit precis det här hela dagen? Det är inte det, för ni är ju en fattig arbetarfamilj. Mm. Och det var klart att inte alla åt så här varje dag, men en del gjorde faktiskt det. De flesta kom ju från landet och där var det fint med fikabröd. Och man åt ju kolrötter och sill och välling och det för övrigt. Och då tyckte man fikabröd var fint. Och sen en annan sak som vi inte får glömma heller, det är ju att det var dåliga möjligheter för många att laga mat. Och ni fick ju kanske hyra något rum eller något sånt där. Och det var inte alls säkert att det fanns möjlighet att laga mat där. Sen är det inte alls säkert att någon av er kunde laga mat. Mm. Alltså hade kunskapen. För det som var fördelen i bondesamhället, även om det var kärvt på många sätt, så ingick ju mat och husrum för drängar och piger som jag antar att ni var. Man förstår ju att det här är dåligt ur näringssynpunkt. Men hur dåligt? Hur dåligt mådde folk att äta så här? Det var klart att det blev jättedåligt. Hur man mår på kort sikt, alltså under en dag så här, det är ju att man blir trött och arg och man är ju inte med liksom. Nej. Men på lång sikt får du får ju bristsjukdomar och du kan ju få skörbjugga och C-vitaminbrist. Och det är ju ganska allvarliga grejer. Tappa tänderna. Ja, precis. Ja. Det dracks en del också. Framförallt männen vid den här tiden la ungefär en femtedel av sin inkomst på sprit. Kvinnorna var mycket mer för kaffe. Kan jag lägga mig lite mens vi intervjuar? Ja, det kan vi göra. Alltså jag är med fortfarande och programleder. Mm, precis. Jag är bara väldigt trött och väldigt hungrig och det verkar inte som det blir någon efterrätt, va? Ja, vår arbetarklassdag är över och vi har fått väldigt enkel eller nästan löjligt enkel mat idag. Men så var det ju för många människor vid den här tiden. Det har varit den längsta dagen någonsin nästan. Jag är jättehungrig. Ja, godnatt. Hoppas verkligen att vi får lite mer mat imorgon. Femte och sista dagen i nationalromantiken. Nu blir det överklassliv och lagad mat igen. Yes! Det här är den svenska skämtpressens guldålder. Vi ska träffa serietecknaren Liv Strömqvist och prata om tidens syn och kul. Erik, ska du ha den här rocken inomhus? Det är ingen rock, det är en målarrock. Låt. Svaret är ja. Det är lunchdags. Mm. Toast Pelle Jansson. Ja! Toast Pelle Jansson från okända operasångaren. Oh. Det är en smörstekt toast i botten och toppad med bankad oxfilé. Sen är det löjrom, hackad rödlök, lite gräslök och en äggula på toppen. Jag är faktiskt vegetarian. Ja, men vi kan äta din men, mat. Ja, men jag kan äta lite grann ändå. En proteinbomb. Ja. Vad glad jag är. För att det var så jädra torftigt igår. Mm. Och nu känns det helt toppen. Mm. Liv, under förra sekelskiftet så upplever
skämtpressen ett uppsving? Varför det? Det hänger ihop med alltså, den allmänna moderniteten. Alltså att det är så här, urbanisering, folk flyttar från landsbygden, industrialiseringen. Och också att det bara liksom är möjligt att börja trycka tidningar eller göra liksom massbilder på det sättet. Och den här skämtpressen, vad skämtade man om? Det var den här stora omvandlingen i samhället som man skämtade om modernitet. Och sen fanns det också en ganska obehaglig sida av det här som var att man helt liksom öppet använde sig jättemycket av så här rasistiska karikatyrer, väldigt mycket judekarikatyrer. Kvinnors rösträtt var en annan grej man skämtade om, va? Och att de var fula. Precis. Varför har de ritat Ellen Key så här? Alltså hon ser ut som ett troll. Det handlar om att man liksom vill angripa femininiteten på sin ömmaste punkt på något sätt. Att så här, vad du än säger så finns det ett S jag rockar, men och det är så här, du är ful. Du är ful, Ellen Key. Jag behöver inte lyssna på dig. För att du har så stor näsa. Runt hörnet låg Hotell Rydberg och det är där man hängde, i alla fall kultureliten. Så därför ser vi oss nu en liten biff Rydberg. Lättstekt oxfilé, lite större tärningar. Smörkokt kan man säga, finhackad gul lök och en råstekt potatis. Jag är jätteglad. Mm, gott. Mm. Men det är fortfarande det här att det är inga kryddor. Men nu är det ju väldigt goda aromar. Men Liv, de här rasistiska nidbilderna som du pratar om, de är helt okontroversiella. Det är ingen som blir arg. Det verkar vara så otroligt mainstream att det nästan inte, det är liksom inte gjort för att provocera och det är inte gjort för att alltså skapa någon typ av debatt eller inte, utan det är bara liksom som att rita nästan ett hus. Det säger ju någonting också om alltså den allmänna stämningen, att det var så otroligt lugnt att vara antisemit. Ja, precis. Överens om att det här var bara roligt. Det var ingen som kunde bli ledsen över det, och blev de ledsen så gjorde det inget. Nej, precis. Nej. Så tror jag. Mer kultur nu. Dans. Med Igor Stravinskys ballett Vår offer föds den moderna dansen. Under urpremiären i Paris 1913 blev publiken så provocerad av de konstiga kläderna och de moderna rörelserna att det blev upplopp i salongen. Vi vill också väcka känslor via dansen. Det här är vår koreograf Anna Vnuk. Anna, hur kunde dans uppröra människor så till den milda grad? Dels det här verket då, Vår offer. Man hade ju inte sett något liknande, och det är kanske svårt att föreställa sig, men att det var ju djupt chockerande att få se någonting med sina egna ögon som man aldrig hade sett förut. Hela dansen börjar liksom så här. Så gör man ju inte inom balletten. Men de slogs va? I salongen? Ja, det sägs att de slogs och visste med vissa piper och var helt tokiga. Men vad är det människor blir så förbannade på? Är det liksom inte tillräckligt vackert eller? Dels det, och många blir påverkade fysiskt av den här musiken. Så att jag tror att, det är så dålig. För att det är så intensivt. Jag tror att den kanske har någon frekvens på något sätt som går rakt in så att det börjar vibrera eller någonting. Ja, men ska vi bara snacka eller ska vi dansa någon gång? Ja, vi dansar väl. Ja. Sommaren 1917 står Sverige på randen till revolution. Klassklyftorna bara växer och matpriserna stiger. Rykten om så kallade gulaschbaroner, alltså handlare som gömmer undan potatis i väntan på att matpriserna ska stiga ännu mer, utlöser kravaller. Vanligt folk plundrade mataffärer, här till exempel på Nytorget i Stockholm. Hade hon potatis? Erik, det är lite för mycket. Säg vad potatisen är annars. Vi har ingen potatis. Har ni potatis nu kanske? Nej. Nu kanske ni har potatis. Gulaschbaron, jag befaller dig. Säg vad potatisen är. Har du potatis?
Ursäkta, har du en påse? Gärna en tygväska, det är miljövänligare. Jag skulle vilja ha macchiato to go. Vecka i nationalromantiken är över. Och maten har för första gången motsvarat min bild av typisk svensk mat från förr. Men att så många levde på fikabröd bara kom som en ganska obehaglig insikt. Jag funderar på vem jag hade varit om jag verkligen hade levt då. Hade jag varit en rivig kvinnosakskvinna som till exempel Selma Lagerlöf? Eller någons hopsnörda fru och ganska nöjd så. Men troligast är väl att jag varit fattig, kanske i stan. Alltså en sån som levde just på fikabröd. Innan vi gjorde det här veckoexperimentet var sekelskiftet något som jag mest förknippade med Strindberg och målaren Anders Zorn. Och folk som går struttigt fram och tillbaka på journalfilmer. Därför har det varit intressant att se en större bild av den här tiden växa fram. En tid av strejker och kamp för mänskliga rättigheter som på många sätt lagt grunden till det som vi tar för givet idag. Demokrati och jämställdhet. Det här har också varit en vecka då barnet har fått ta plats. Tanken på att svenska barn säljs som arbetskraft, svälter eller mördas på grund av fattigdom är svår att ta till sig. Det känns jättelångt bort. Men samtidigt levde ju min egen morfar på den här tiden. Han skulle kunna ha varit ett av barnen på fotorna i programmet. På det sättet kommer historien väldigt nära. Jag heter Erik Haag, det här är Lotta Lundgren och i den här programserien ägnar vi oss åt historiskt vallraffande. Alltså vi lånar ut våra kroppar till olika tidsepoker i Sveriges historia. Vi vill veta hur det kändes att leva i en annan tid än vår egen. Vad tänkte man, hur låg man, hur luktade och mådde man? Men framförallt, vad var det för mat som låg på tallriken? Veckan ska vi historieäta förra sekelskiftet, alltså nationalromantiken. Eller Carl Larsson-tiden som i efterhand blivit själva klischébilden av Sverige. Vi ska strejka. Och plundra matbutiker. Och som den trendkänsliga i den här duon så testar jag det här nya med pelargonier. Känns helt rätt. Och mitt i all konstig mat så kommer det rätter vi känner igen. Ja! Och så blir det sprit. Men först har vi på oss våra arbetskläder. Här inne då? Ja, här. Maskulint rum? Ja, du ska ju bli en sekelskiftsman. Det är oanständigt att inte ha rejäla underkläder. Så det är vi samma börjar som med idag. Det är en slags nät långt i sången. Men det är för att det är så himla varmt ute. Men alltså, det ska vara så här bjussigt. Nej, men jag ska dra ihop här. Ja, gör du. Det är den värsta glipan hittills. Nu kommer man få liksom in en jädda här framme. Kolla på de här. Det här är nästan som att inte ha underkläder. Ja, men det här kommer ju från att innan så hade du bara skjortan att stoppa under. Ja. Men nu har du ett ballongkalsonger som skyddar. Ja. Modernt så tänker vi underkläder, det är BH och trosor. Ja. Här är det liksom, det är mamelucker och chemis. Eller en combination. Och det är alltså att man kombinerar mameluckerna med linnet som runder. Mm. Sen ska du tänka att utanpå det här ska korsetten. Så toalettbesöken blir lite speciella. Men då har du bakom den här en bajslucka. Nej, men. Det är som en sparkdräkt, fast för vuxna. Korsetten var som allra jobbigast strax efter sekelskiftet. För att du försöker trycka fram
bröstet och in magen och liksom förskjuta kroppen lite. Ja. Att du är övre klass här nu, då snör man korsetten också extra hårt. För att det liksom hör till att det är bra att visa att du inte behöver arbeta. Inälvorna lägger sig till rätta om ett tag. Då känns det bättre. Man blir ju svagare i kroppen av att vara så hårt ihoppressad. Nu är du övre klass. Tack. Och du har råd att ha fritid. Så därför får du en linnekostym idag som kan visa att du inte arbetar. För du kan inte göra kroppsarbete i en linnekostym. Det är samma med stärkkragen. Den visar väldigt tydligt att du inte jobbar med ett kroppsarbete. För du kan inte hålla på att bygga ett hus med stärkkrage. Det är inte så skönt. Det är svårt att bara andas i stärkkrage. Ja. På sekelskiftet, då kommer det här med blus och kjol. Och då har du mycket större möjligheter att kombinera. Och det är i alla klasser. Så att du ska hålla på och vara så här hårt snörd och sen ska jag ha den här fluffiga grejen ovanpå. Ja, för det är det som är fint det här. Det är det som man tycker är snyggt här. Att det blusar över lite här. Vi kommer förstärka det med ett skärp. Aha. Korsetten får den här lilla S-kurvan. Mm. Och det är alltså att midjan åker in, bysten åker upp, svanken förstärks lite och rumpan bak. Sen får gärna benen vara lite bakåt också. Kan man gå lite så här? Ja, nej, men lite anka. Så. Det är snyggt. Men så att grejen är att du får den här S-kurvan. Inte rak. Och till det här så är det ju idealet ett gigantiskt huvud. Så det är liksom, först kommer frisyren som är jättestor och till det ännu större hattar. Ja, vad fint. Så där ska det se ut. Ja. Lite Madickes morsa, lite Lilla huset på prärien. Vad ser du ut som? Nej, det här är en fritidskostym. Men man tänker att du ser ut som en som väldigt gärna skulle vilja rösta, men som inte får rösta. Stämmer det? Ja, det stämmer bra. Det är nu jag börjar få en åsikt, så det är lite försiktigt. En egen? Mm. Men som man skiter jag fortfarande i den. Så jag kan till exempel säga, nu ska vi gå och titta på veckans mat. Det kan du säga. Ja, och jag frågar inte om det är okej. Nej. Jag bara säger, kom nu. Och här är veckans kock, Malin Söderström. Tävlingskock, krögare och första kvinnan någonsin i svenska kocklandslaget. Heja Malin! Men den här veckan står hon fjättrad vid vedspisen. Och det här med färska grönsaker, det kan du glömma i ett halvsekel. Heja Malin! Den största utmaningen för mig den här veckan är någonstans att landa i det här sättet att laga mat. I sekelskiftets början har man gått ifrån den öppna elden, matlagningen på den, utan jobbar mer med vedspisen, som jag faktiskt har en bakom mig här. Och då har man den alltid varm, där man kan baka kakor på eftervärme, man kan skicka in en pudding till middag, så man har hela tiden en värmekälla och man tar hand om alla rester. Det här är veckans råvaror. Berätta lite, vad är det vi ser? Man äter väldigt mycket säd. Mm. Säl? Nej, men säd. Mm. Eller rågflingor. Mm. Man kan se ett färgspektra här. Från den lägre klassen så äter man mycket beige. Mm. Potatis och det här beige. Och sen är det viktigt också på det här bordet de tre F:en. Ja. Det är det man har som kött. Det är fisk, det är fläsk och det är får. Inte något nötkött? Nej, det var väldigt lyxigt så det var inte så vanligt. Är det där majsmjöl? Polenta. Ja, polenta. Va? Mm. Jaha, det känns ju modernt. Visst är det. Jag tycker det finns fler saker som kan kännas lite modernt kanske. Ja. Ananas kanske är modernt. Det är väldigt lyxigt. Ja. Det här jättesvarta brödet känns inte så modernt. Är det blod i? Ja, det är kallt. Och här har vi en hel kanna med blod om man vill ha. Man tar ju vara på absolut allting som finns. Och vad dricker man? Brännvin. Men det finns även öl och lite vin, men mycket svagdricka. Nej. Vad tror du blir det svåraste att äta under den här veckan? Det kanske avsaknaden av kryddor. Mm. Att det är väldigt, det är råvaran, lite kryddpeppar, lagerblad, lite salt. Sen är det inte mycket mer. Annars är jag, för att det är så himla varmt, väldigt sugen på en öl. Mm. Kan du fixa det? Finns det där om jag går ut och hämtar? Det hittar det någonstans. Jag kan ta en till mig också, Erik. Ja. Nationalromantiken är en rörig tid.
Norge lämnar Sverige Norgeunionen och själva lämnar vi 1800-talets stabila bondesverige och går in i det allt mer industrialiserade 1900-talet. Folk i rörelse emigrerar till USA till exempel eller flyttar till stan. Och olika grupper som förut var tysta och kuvade börjar kräva sin rätt. Och det kommer man snart märka av även om man bor i ett sånt här hus. Men först blir det lunch, va? Eller? Hallå? Vilken högljudd klocka. Får vi titta på maten? Jag gör nämligen det. Vad ser du då? Jag blundar fortfarande. Ser det gott ut? Du kommer bli superledsen för det är bara grönsaker. Aha. Och kanske lite lax. Men köttbullar i alla fall, ja. Nej, kastanjer. Nu börjar jag med kronärtskocksgrejen. Mm. Och det här kallas ju japansk sallad. Mm-hmm. Man fascineras ju av Japan. Den här tiden? Mm. Och sallad. Nej men... Mm. Mm. Det är lax. Och sen serverar man det på en kronärtskocksbotten. Mm. Inte så dumt ändå, tycker jag. Nej. Nej. Nej, det var helt okej. Mm. Då går vi loss nu och äter de här kastanjerna i stuvning. Mm. Och tillsammans med brysselkål. Mm. Ganska mycket grönsaker kan man ju gissa att det är någon som vill att man ska tänka. Det vegetariska kommer väldigt starkt nu. 1903 bildas det som heter den gemensamma vegetariska svenska föreningen. Och då ska man äta sånt här. Och kastanje i stuvning, det är överraskande gott. Ja, väldigt bra tycker jag. Är den förrätt bara tror du det här? Eller? Ja, det tror jag inte Erik. Vi vet ju inte vad det är vi ska få. Jag önskar mig att det ska vara en tårta nu. Eller någonting. Mm, mm. Mm. Men jag tänker att om det var en tårta, ja. Då tror jag inte de skulle ha sagt att jag skulle blunda. Nej. Här är det. Det är en soppa. Jag känner att det är en soppa. Ja, det... Ja, nej, nej. Vänta. Vad är det? Vill ha mer? Nej, det är bra, det är bra, det är bra. Styr över till din. Nej, det är jätte... Va? Ska jag titta nu? Absolut. Alltså inte en tårta kan man ju säga. Mer som lingonsylt med utökad fukt. Mycket tråkigt. Nej men fräsch. Fräsch. Nej. Vi förstår att det ska gå ut på att visa att vi är moderna va? Att det är internationella inslag i maten. Precis. Och att man inte äter kött. Mm. Förra sekelskiftet föds det som ska bli den moderna välfärdsstaten. Nu blir exempelvis fattigvård och folkpension samhällets ansvar. I gengäld måste alla svenskar börja uppge vad de tjänar och betala skatt på den inkomsten, alltså deklarera. År 1902 betalar normalinkomsttagaren 1% i skatt. Ja, det är för jävligt. Född fri, skattad till döds. Vad gör du? Nej, jag ska deklarera egentligen, men jag sitter och ritar lite. Ja, ah, här är en sån här rolig bild om hur tråkigt det är att vara gift med en kvinna. Det är ju en klassisk humor, ja. Men den kommer väldigt starkt här. Jag skiter i det här. Jaha. Ikväll ska Erik och Lotta få en kokt pannkaka med revbensspjäll. Och av alla recept så tror jag nog det här som är mest förrunden över hur det ska bli. Jag har kokat potatis men sen har stompat eller krossat med koksbadet och så har jag rört ner rågmjöl. Och sen under natten har det stått med en filt så att det börjar få ett jäsa lite grann. Och det ska sen bakas i långpanna. Och sen så ska jag skiva revbensspjäll och så ska vi baka det i ugnen i ungefär en timme. Så det blir spännande att se hur det här blir. Vid tiden för sekelskiftet tar politiker och kulturelit äntligen tag i frågan om vad som är typiskt svenskt. Till exempel så bestämmer man att den svenskaste stugan, det är den som är röd med vita knutar. Och att Dalarnas midsommarfirande är det rätta för hela Sverige. Och så bestämmer man hur svensk folkmusik egentligen ska låta. Den här Sverige-idyllen som man nu spånar fram, lite som en reklamkampanj, den hänger med än idag. Alltså vi, det är ju bara, det är liksom, vi har inte hunnit städa eller någonting. Det är ju...
Vi ska prata stilideal och inredning med Sara Kristoffersson, professor i designhistoria. Jag vet inte om jag sa det, men jag ber om ursäkt för jag har bara tagit hem den här lampan från landet bara för att den förra lampan gick sönder. Det är tillfället liksom. Hur såg det ut hemma hos människor under den här perioden? Hemma hos de som hade någonstans att bo, hade stora våningar, som borgerklassen. Där var det väldigt överlastat med tofsar och fransar och prydnadssaker. Och... Mycket kuddar. Mycket kuddar. Låter bra tycker jag. Jag tycker det ser ut som sån här babygröt. Ja, sån här som man kunde göra med olika fruktsmaker. Puré. Det smakar ju faktiskt som babygröt också. Yes. Och som välling. Fast också lite stekt. Det var ganska gott. Mm, det var gott va? Ja. Men det såg inte så lätt ut. Just nu är ju ändå de svenska heminredningsidealen i förändring. Vad är det som har hänt? Ja, alltså Carl Larsson har ju kommit ut med den här. Ett hem. Mm. Konstnären Carl Larssons bestseller, boken Ett hem, slår ner som en bomb. De här illustrationerna, som är i fyrfärg, syns överallt och rubbar svenskarnas syn på vad som är snyggt. Plötsligt förstår alla hur de egentligen vill ha det, nämligen lite mer som hemma hos paret Larsson. Det enkla och det ändamålsenliga är det vackra. Så att såna här onödiga, överdekorerade och fel. Mm. Vad skulle det vara istället? Det skulle vara som fräscha, enkla blommor från trädgården. Så. Alltså vi hade tänkt ställa fram de här, men ja. Han inte. Och till exempel såna där palmer. Mitt i rummet. Det här, det är ett so 1890. Men vad var det man gick emot för ideal då istället? Då gick man mot betydligt mer ljusare, enklare, mer ändamålsenligt, fräscha lantliga pelargonier i fönstret. Mm. Så här? Ja, precis. Supermodernt, Erik. Och sen lämnade man det här överlastade och mörka, tunga draperier. Som inte släppte in ljuset. Fan vad murrigt det är! Kan man säga att det är precis nu som det här skandinaviska blonda, ljusa smakidealet uppstår för första gången? Ja, eller till och med man snarare svenska kan man säga. Ja. För det här är ju under nationalromantiken. Och precis som i många andra länder så gäller det att definiera liksom en nationalkaraktär. Mm. En någon sorts homogent vi och vad som var svenskt. Ni var ju inne lite på Carl Larsson. Det är kanske osjälvständigt lite larvigt. Men jag har köpt en sån här likadan rock som han har. Mm. En målarrock som jag tänkte jag skulle börja ha som min grej lite. Så här. Hemma är hemma. Ja. Eller lite så här också. Alltså det här är ju bara ett förslag. Jag vet inte. Kanske för mycket också. Snälla Erik, vill du komma och sätta dig? Ska du bli efterrätt? Det man har precis börjat äta makaroner, man vet inte exakt hur man skulle använda det. Så att det fanns både till dessert och lite förrätt och varmrätt. Ja, det smakar väl ganska muggigt, om man kan säga så. Muggigt. Var det den här som hade surnat över natten? Eller? Nej, det var förra. Var det lite barnmat över det här också? Ja, på något sätt är det. Men det var gott. Nej, det var det inte, Sara. Men det var historiskt korrekt. Det är för Carl Larsson kanske? Ja. Carl Larssons skål. Skål. Mm. Skål. Dags att gå och lägga sig. Jag ska borsta tänderna, men köpetandkräm har inte slagit igenom än. Så jag gör min egen. För att tillverka egen tandkräm så använder man kalciumkarbonat, överfettad tvål, glycerin och pepparmintsolja. Ja, det blir en sorts tandpasta faktiskt. Applicera lite tandkräm så här va. Man ska inte svälja kulle. Tandkrämen smakar mint av pepparmintsoljan och det är ju gott. Men den smakar också ganska mycket tvål av tvålen. Jag hoppar i mitt mustaschnät. Och sen ska jag prova ett alternativ till skönhetskirurgi. Alltså inte för att det behövs, men... Din dubbelhaka blir snart ett minneblott med den enklaste av bandageringar. Alltså först ska jag linda den här. Så. Nu ska jag ha det här bandaget varje natt. Tills min dubbelhaka är borta.
videodagbok dag 1. Den här kragen som jag haft hela dagen har ju gjort så att jag fått skavsår på halsen på ett negativt sätt. Det är inte Lotta och jag som hittar på vad det är vi ska göra för någonting, utan vi hamnar ju bara i situationer som de säger till oss att göra. Så till exempel har jag aldrig tänkt på att jag har problem med dubbelhaka. Så att det känns, jag är väl lite skakad av det på något sätt. Dag 1 är till ända. Det går inte att förklara hur jobbigt det är att vara sådär snörd. Man blir som anfådd att gå ner för en jätteliten trappa. När jag nyser, det blir så skitlöjliga ljud. För att jag får inte ens luft till en nysning, förstår ni? Godnatt allihopa. Vi ses i dag 2. Dag 2 i vårt experiment. Vi har flyttat till ett lite mindre hus. Ja, men vi är fortfarande överklass. Ja, precis som några ynka procent av Sveriges befolkning kring förra sekelskiftet. Ynka procent? Jag tycker det är en tråkig ton. Och här ligger Gustav Fröding och klura på ett rim. Nej, det var visst Erik. Vadå? Jaha. Frukost. Är det frukost? Ja. Här är då välling i den stora koppen. Så vi ska gissa vad ni är gjord på? Ja, vi tror att ni är gjord på mjöl. Kiss. Är det inte som en bulle? Kardemumma, är det inte det det är i? Jag menar alltså som en bulle, lite bulle luktar. Ja, lite bulle är det ju. Vad är det i den där då, tror du? Det är det vi inte vet, Erik. Vad hoppas du på? Blod. Det kan vara det. Det kan vara det. Ja. Men det är kaffe. Det är vanligt kaffe. Ja. Får jag lov att ge dig lite av den här grejen? Vad kan det vara? Det ser ut som inlagd strömming. Det är instekt inlagd strömming. Mm. Mm. Det här är jättegott. Ja, det här gillar vi. Den är ju kall. För den har man ju stekt den och sen lagt in den. Ja, gud vad man har hållit på med denna lilla fisk, förstår ni. Nu ska vi inte gå nu då? Men jag är inte klar. Men du kan äta på tomeran. Det här är ju förlagen. Lite hur Lotta och jag ska ha det idag. Rätt frostigt. Nu blir det kvinnohistoria. Ja, hinner man hämta chips och dipp? Det fixar jag. För den här tidens kvinnoideal är en mjuk, moderlig och självuppoffrande känslovarelse. När börjar själva kvinnohistorien? Men egentligen är vi många som börjar ledsna på den självuppoffrande biten. Nu vill kvinnor ha rösträtt och politiskt inflytande. Men alla tyckte tydligen inte att det var en bra idé. Hur löd argumentationen mot kvinnlig rösträtt? Alltså, det handlade ju om att de var okunniga och inkompetenta. Att de inte förstod sig på politik. Att staten överhuvudtaget var en manlig angelägenhet. Eftersom det också handlade om frågor om krig och fred och försvar. Och det fanns en rädsla att staten skulle feminiseras. Man sa så, ordagrant. Varför väcks kvinnors medvetenhet om rätten att rösta precis nu? 1902 så var det en man som i riksdagen la fram en motion som gick ut på att gift man skulle få en tilläggsröst och så att säga inte bara rösta för sig själv utan också för sin fru. Det blev verkligen startskottet för den organiserade rösträttskampen bland kvinnorna i Sverige. För det visade så tydligt att kvinnor inte sågs och betraktades som subjekt utan enbart som objekt. Och sen lyckades man och så fick man rösträtt och så blev allting så bra. Det var liksom en framgång med vissa förhinder. För om man sen ser till exempel i vilken utsträckning kvinnor fick ta plats och vara med i olika beslutsförsamlingar så har det tagit väldigt lång tid. Så att det man skulle kunna säga hände 1921 det var att kvinnor vann rätten att överlåta sitt beslutsfattande till andra män. Och nu blir det manshistoria igen. Stockholm lyckas få de olympiska spelen 1912. För första och sista gången. Var det några kändisar här? Många kändisar. Men när kungen kom in, ja. Då ställde sig folk upp. Och så lyfte kungen på hatten och välkomnade publiken. Ska ha hatt på mig? Inte när du hoppar. Nej, men kanske fram tills jag hoppar. Ja, det tycker jag. Framförallt skulle du ha kavaj. Det hade man istället för overall. Det där är bra, det där är bra. Vi har ju en gäst till, en riktig olympier. Mm. Kajsa Bergqvist. Kajsa, kom hit nu. Vad sportig du ser ut. Inte tidstypiska kläder, riktigt. Som svensk olympier. Mm. Har
finns det ett arv från 1912? Har du liksom tänkt på 1912 någonting? Jag har ju tävlat här så många gånger och det går ju inte att komma in på den här stadion utan att tänka 1912 och se de här gamla bilderna från invigningen och allting. Så att man känner verkligen att man tävlar på historisk mark när man är här inne. Var det några kvinnor som höll på med friidrott då? Det gjorde de, men de fick inte vara med i OS. De fick vara med i framförallt i uppvisning, gymnastik, enorm gymnastikuppvisning här med tjejer. Och så fick de vara med i simning och i tennis. Men det var inte så många. Kajsa, du och jag ska tävla. Jag ska tävla i några av tidens OS-grenar som inte finns längre idag. Stående längd, stående höjd, dragkamp och stående poesi. Eller poesi i alla fall. Men vad är det vi börjar med? Stående längd, eller längd utan ansats. Längd utan ansats. Yes! En meter direkt. En meter? Det här är fortfarande skithögt. Ja, det är högt. Första, andra, bra! Jävlar, Kajsa! Satan! Satan! Jag satte ner rumpan! Fan, vad roligt! Det betyder otroligt mycket för mig och hela dragkampsporten att det är en liten revival. Ja. OS-publiken, vad åt de då? OS-våfflor, såklart. Ja, det smakar som våfflor brukar göra. Ja, det är bra. Mm. Goda. Ja. Det är så mycket socker på min i alla fall. Vi har ju en fjärde gren kvar i våran, den här lilla tvekampen vi håller på med. Och det är då, precis som 1912, poesi. Poesi, eller litteratur som grenen formellt hette, var en av fem nya konstgrenar i OS 1912. Andra grenar var till exempel arkitektur och måleri. Jag springer, jag hoppar, jag fräter. Det är så det går till när vi historieäter. Bra, bra. Tack, bra. Tack så hemskt mycket. Det är så skönt när man har gjort sin dikt, för att det är en väldig anspänning innan. Det ska bli kul att höra vad du har att komma med. Vi har hoppat längdhopp, höjdhopp och dragkamp. Erik vann på sina många övertramp. Ja, bra. Bra. Stort kamp. Ja, domaren tycker nog att Kajsa hade en extra knorr där på slutet, så jag tilldelar Kajsa segern. Fan! Jag erkänner mig besegrad i poesin. Dött lopp, 2-2. Ja. Bra gjort, tack så hemskt mycket. Tack. Äntligen hemma. Vi kopplar av. Jag med lite broderi och Erik med sin musik. Varje barn är unikt och värdefullt. Det hävdar i alla fall kulturpersonligheten Ellen Key vid den här tiden. Ganska radikalt faktiskt, nyss var det nämligen bara vuxna män med titlar och pengar som var unika och värdefulla. Ja, var ska far sitta? Jag tror far sitter här. Vi har bjudit över författaren Henrik Berggren för att prata om den nya synen på barn. Välkommen hem till lilla familjen. Tack. Tack. Ja. Vi har ju lärt oss att hemmet och ett förstärkande av hemmet är väldigt viktigt under den här tiden. Men så kommer också barnet. Och du och jag som älskar barn över allt annat. Ja, men kan du berätta lite om svenskens nya förhållningssätt till just barnet? Om man tänker på det så har det inte spelat så stor roll hur man behandlar barn tidigare i historien. Därför att alltså, om du är son till en tunnbindare så blir du tunnbindare, och om du är son till en kung så blir du väl prins och kung. Sen, sådär. Så det är ganska bestämt. Men så kommer ju den här nya tiden, och alltså, då kan man ju förändra sig själv. Människan är inte låst vid vad det hon har fötts till, utan de kan bli något annat. Det är ju själva innebörden i moderniteten. Och då blir det väldigt viktigt vad som händer under barnåren. Alltså hur utbildning spelar roll. Man kan förändra sig. Man behöver inte bli det som ens föräldrar var. Och då blir det en väldig skillnad hur man ser på barnen. Ursäkta du med ett ögonblick. Jag måste kolla så. Vad ska du? Kom strax. Ja, lille gubbe-bubbe. Jag fattar inte vad det är hon pratar om, för det är tomt där uppe. Men nu finns inga barn. Det är dags lite varmrätt. Så det är lite nystekt kött.
som jag aldrig själv har ätit. Det här är ju spännande, när du inte säger vad det är för kött, då brukar det bli ganska kul. Mm. Det skulle ju vara kul om det var barnkött, men det måste... när vi pratar om det. Erik. Ja. Det är väldigt mörkt. Ja, verkligen. Lila. Men det är någon grävlinghistoria, är det inte? Räv? Nej. Vi har gissat på olika. Alltså, Lotta gissar på räv. Mm. Ja. Jag gissade på barn. Det är ett blött djur. Är det utter? Nej, men det är... Bäver? Nej. Något annat blött. Säl. Ja. Säl. Jaha. Jaha. Så man åt rätt mycket säl, men det finns inte mycket recept tillvaratagna. De heter stor i skrift man hade att man har ätit säl. Och man gjorde både färsbiffar och stekte som små kotletter. Köttet smakar ju väldigt mycket som lever. Mm. Men det är inte så vilt smak på det. Nej, inte. Men den här nya synen på barn, märks den i barnuppfostran? Idén om att barnet är gott, att man inte kan älska ett barn tillräckligt mycket, att det är farligt att straffa barnen. Det är liksom en helt nytt sätt att se på det, att man inte disciplinerar barn till vuxna. Utan i själva verket så är barnet naturligt gott och om man liksom uppmuntrar de goda instinkterna kommer det växa upp till en självförverkligande och fri vuxen människa. Jag måste följa med upp och titta på honom. Ni har inte träffat... Det finns ju inget så vackert som ett sovande barn. Kom. Alltså, en syn för änglar. Och dag två är slut. Man är väldigt trött. Men jag krigar på. Det rinner ju svett. Så man känner det. Så det är som att man är ute och springer fast man bara sitter och pratar. Men man tänker att människor som levde... I början av 1900-talet måste ha svettats väldigt mycket. Det är som vanligt när man historieäter i överklassen så somnar man väldigt mätt och ganska full. När man historieäter i underklassen så somnar man ganska hungrig och ganska full. Jag säger godnatt nu. Godnatt! Dag 3 i nationalromantiken. Erik är svårt sjuk och tyvärr finns det ingen medicin som hjälper ännu. Men jag har beväpnat mig med de huskurer som finns att tillgå. Hur mår du? Nej, det är inte så farligt. Jag har lite ont i huvudet bara. Precis. Du har lungtuberkulos. Jag är nog bara lite stressad. Nej, alltså. Det är du inte. Här har jag mjölk som har kokat med grovsalt och en spik. Du tar och dricker det. Är spiken i här? Ja. Det är jättesalt. Mm. Salt mjölk. Då går vi på nästa steg. Och det är att du får helt enkelt äta vitlök. Det är ju ett starkt och verksamt medicament. Alltså, den ska då ätas rå för att hjälpa mot tuberkulosen. Så sköljer vi ner den sen med en rejäl sked konjak. Vad är det här? Det är konjak, en matsked. Men du ser redan lite friskare ut. Ja, men jag tror det. Jag känner mig inte ens sjuk. Febrig. Gud, du kokar, kära vän. Vi måste alltså talka Erik och det är ordentligt. En kylande talk och man ska inte spara på talken. Känner du hur du blir svalare? Ja. Ja. Mår du bättre? Ja, tack så mycket. Ja, vänta lite. Du ska ha den på huvudet så länge. Krya på dig, hjärtat. Jag är mycket rädd för den kvinnan. Prisa Gud, Erik är frisk. Så nu kan jag prova vingarna i arbetslivet. Alltså så frisk är jag inte. Till exempel mina tofflor, var är de? Jag har alltid drömt om att köra hästdroska. Tyvärr är det helt otänkbart för en kvinna. Men med de nya lättstartade bilarna som kommer nu öppnar sig nya möjligheter. Fick kvinnor köra? Fick de väl, men de var ju liksom begränsade för att som du kommer att märka när man ska starta och det var det som var största motståndet. De populäraste bilarna på den här tiden var elbilar, speciellt hos damer för att de satte sig i, slog i stort sett på en strömbrytare och vred en liten reostat eller någonting och så åkte man iväg. När det blir för mycket så släpper du bara upp den. Kan du styra lite vänster? This time tomorrow, where will we be? On a spaceship somewhere,
När Lotta tar körkort rycker jag in i lumpen. Som en del av det nya nationsbygget införs allmän värnplikt 1906. Jag tar med mig ekonomihistorikern Fia Sundvall upp på luckan för att äta lite militärmat och snacka lumparminnen. Vad var allmän värnplikt? Det handlar om att man ska samla alla män på en plats, kunna fostra dem i en ålder där de är väldigt påverkningsbara. Förfina alla de här dragen som man ansåg var typiskt svenska, typiskt manliga. Men var den allmän? Hela befolkningen tvingades inte att göra värnplikt. Det var ju bara männen som skulle göra värnplikt och inte ens riktigt alla dem. Vi ska få äta lite värnpliktsmat nu. Det tycker jag låter sådär, men vi satsar på det. Vi ska äta den vare sig vi vill eller inte. Men det är mest du som måste äta den, säger jag. Nej, det är allmän ätning. Precis, med fokus på män där. Ja. Mm. Och kolla, vad fint det är, om man ska säga. Varm mjölk liksom. Fast lite tjockare, lite överkokt mjölk. Och vad är det här då? Gissa på svagdricka. Svagdricka, ja. Det smakar ju ganska mycket gädda. Ja, men helt okej. Mm. Kolla, det är någonting i gäddan. Och vad är det? Lever kanske. Tror jag att jag petar ut den. Jag håller mig här till svagdrickan och mackan som jag tyckte var riktigt goda. Gäddlever smakar jättespeciellt. Det smakar väldigt mycket fisk och lever. Men man kan säga att det här var första gången i svensk historia som... Man möttes över klassgränserna så här och sov i samma rum. Absolut, mötas över klassgränserna så här nära, verkligen. Och tvingas samarbeta ihop också. Det var första gången i svensk historia. Väldigt mycket ben i... Ja, jag dricker bara svagdrickan just nu. Jag gillade den. Nationalromantiken är inte bara nationalromantisk. Det här är en tid av klasskamp och strejker. Och återkommande lågkonjunkturer. Det är därför arbetsgivarna avskedar folk och sänker löner. Facken svarar med strejk och snart har halva Sverige stannat av. Vi rycks med och går också ut i strejk. Vi är missnöjda med arbetsvillkoren som gäller för den här serien. Prata med handen, arbetsgivare, för att det här lyssnar inte. Som motvapen tar sekelskiftets arbetsgivare in ersättare som kan tänka sig att jobba trots att det är strejk. Alltså strejkbrytare. Och som ett svar på vår strejk har vår arbetsgivare kallat in programledarna Kristin Meltzer och Johan Pettersson. De har inga problem att jobba trots att det är osolidariskt. Jävla svartfötter. Är det här vi ska vara, Erik? Lotta. Erik. Lotta. Är det här eller? Är det här? Jag vet inte. Vi går in. Och kommer ni efter då eller? Inte särskilt roligt, faktiskt. Ja, det var ju väldigt likt. Det var inte särskilt likt. Ja, och nu ska strejkbrytarna tydligen historieäta med vår expert också. Dålig stil. Ja. Ja, då har det alltså blivit dags för första frågan. 1909 inleddes den första riktigt stora strejken i Sveriges historia. Klas, vad var det egentligen som hände då? En stor strejk vid den här tiden, det är en riktigt stor strejk. Totalt var det kanske 300 000 arbetare inblandade. Det är ju inte bara en strid om kollektivavtalet, utan det handlar om samhällets framtid. Men du kan ställa nästa fråga. Ska jag köra nästa? Jag kör nästa då. Ja, men jag fattar liksom inte. Vad ville arbetsgivarna egentligen då? Och jag... Fan, han är ju bra. Ja. Ingen person känner de två. Mm. Det är en följdfråga också. Sen ser ju väldigt bra ut också. Det är en soppa på fårnjure till lunch. Nej, vi ska väl inte äta det på riktigt nu? Jo, det ska ni. Du äter ni sånt här? Det är jobbet. På med mössan och in med skeden i munnen. Nu är jag ju en förhöjd version av Erik om jag ska äta allt det här. Och det var ingen som sa. Smaka kött. Ja, verkligen. Köttig smak. Men känner ni en djursmak? Nej, det smakar mer muskel. Det är trevligt om intervjupersonerna får berätta vad det smakar också. Ja. Klas, vad tycker du att det här smakar? Det smakar inte mycket överhuvudtaget. Det är det som är poängen. Alltså att den, inte mycket kryddor, inte mycket smak. Ganska trist mat. Alltså.
Under strejken tog man alltså in strejkbrytare som ersatte de vanliga arbetarna. Vilka var de här strejkbrytarna då? Det var ju de som var fattiga, som hade barn, de var tvungna att försörja. Det var de som inte var med i facket. Det var de som struntade i politik och allt annat överhuvudtaget. Men vad kunde hända med strejkbrytarna? Ja, det var ingen roligt att vara strejkbrytare om du var på en ort där facket var starkt. Va? Då var det inte kul, för att facket gick emot dem, man publicerade deras namn, man hotade dem. De kunde mycket väl få stryk på lördagskvällen eller sådär, va? Men Claes, var det inte också ofta så att de som var just strejkbrytare och gick in och tog de ordinarie arbetsplatserna, att de var också mindre kvalificerade? Så är det ofta. Alltså, du kan ju bara sätta in strejkbrytare på enkla jobb normalt. Så att det här är ju folk utan yrkesutbildning. Alltså, precis, så att på enklare jobb så är det ganska lätt att ta in egentligen vem som helst, ta på en lösmustasch och så äta mat. Ja, eller det kan vem som helst fick. Ja, men mura, skulle mura en vägg, då måste du kunna hålla en muslev. Det kräver ju skills, så att säga. Precis, det går! Ja. Kom här. Så, Claes, helt fascinerande det här du sa om alltså det här första när du kunde redan det är helt otroligt. Det hade inte jag ens tänkt på, förstår du? Fjärde dagen av vårt veckoexperiment. Idag ska vi leva som fattig arbetarklass i stan. En ny och stor grupp människor som bara blir fler och fler. Frukost. Det är mjuka skorpor, eller vad man ska säga, bullar. Det är mjukt vetebröd. Det smakar som något bröd man kan köpa nu. Detta är gårdagens bröd som man får köpa extra billigt. För att det är lite gammalt och smuligt och tråkigt. Men är det bara det här? Det är inget pålägg eller så? Det är vad vi får. Kan det vara hembränt? Som vi inte ses mer. Tack för den här tiden. Ja, tack. Åh, gud, så helt otäckt. Ja, tack för frukosten. Varsågod. Ja. Nu går vi ut och... Jag vet inte. Att vara fattig och arbetslös var redan det hårt. Men ännu värre var det för arbetare som svartlistats efter att ha strejkat. För de kunde aldrig bli anställda igen. Då stod valet mellan att emigrera eller tigga. Eller ordna försörjningen på annat sätt. Jag säljer konsthantverk. Kom och köp hemslöjdade hästar. Lotta säljer sin musik. Vill du köpa hästar? Hästar, köpa hästar. Det är inte så här som jag vill marknadsföra mina hästar. Det känns som att man klumpar ihop dig med mig när du står bredvid och spelar. Ursäkta. Du måste stå så nära och spela. På landsbygden kunde alla barn över 5 år göra nytta i jordbruket. Men nu föds allt fler barn i städerna. Många är inne i bostadsnöd och hunger. Vissa föräldrar tvingades därför lämna bort sina barn till barnhem eller till människor som tog hand om dem i utbyte mot pengar. Rebecka, på den här tiden kunde man försörja sig som änglamakerska. Vad är detta? Det var inget yrke man skyltar med naturligtvis. Men det var ju familjer eller företrädesvis kvinnor som tog emot fosterbarn mot betalning. Och förvandlade barnen till änglar, det vill säga barnen dog i deras vård. De dog av brist på mat, brist på näring, brist på solljus, sjukdomar, smuts. Kanske också av kärlekslöshet helt enkelt. Att man aldrig blev upptagen, aldrig hållen. En fruktansvärt torftig uppväxt helt enkelt. Vet man någonting om hur det gick till? I några av de mest kända fallen, den kvinna som blev dömd till döden för att ha tagit 8 barn av daga i Helsingborg, så var det dränkning i flera fall. Och sen eldades barnliken upp.
I andra fall så vet man att man använde den vanligaste hostmedicinen vid den tiden, innehöll opium. Och det kunde man ju överdosera, det blev också en dödlig utgång. Ja, så om vi skulle skrida till verket så kan man kanske kunna tänka sig att man använde en sån här. Mm. Nu har jag en balja här med vatten. Ja, Hilda som blev dömd i Helsingborg, hon la det 5 månader gamla spädbarnet upp och ner i bergen. Tvättbrädan över. Sen väntade hon ett par minuter. Och sen kom hon in och då var det färdigt. Har du sett lillen? Är det hela maten där? Jag tror att det här är vår lunch. Jag måste säga att det var en liten besvikelse för jag är jävligt hungrig. Men det kanske är något i dem? Det är sill. Sill. Nej, det är vanliga vetebullar. Får man ta en? Samma som till frukost ju. Det är en lite söt bulle. Så om det hade varit utflykt eller fika så hade det varit... Den är också ganska torr. Ja, det är lite torr. Men vi har ju den här. Ska vi smaka? Ja, vi pingar upp. Skål. Men när man hör om alla de här barnen som ingen ville ta hand om, då tänker man ju, vad hade man för preventivmedel på den här tiden? Från 1880-talet någon gång så fanns det ju kondomer. Men det var inget som fanns i varmans hem. Liksom. Det var ganska ovanligt. Mm. Fanns det någon information om preventivmedel och hur barn blev till? Ja, men det var förbjudet att informera om det. Förbjudet? Ja, fram till ganska långt in på 1900-talet så fick man inte sprida sån information. För att man var rädd för att sexualmoralen skulle sjunka. Och... Rebecka, jag är ledsen att det blev en så fjuttig lunch. Du skulle ha kommit när vi var rikare. Mm, precis. Det hände också att utsatta barn auktionerades ut till nya hem. En sorts offentlig upphandling där den som lade det lägsta budet vann och fick bli barnets nya förälder, eller rättare sagt arbetsgivare. Ja, välkomna till auktion. Om det är någon som vill komma fram och titta på barnen innan ni börjar buda. Är du frisk? Ja. Du kan känna på musklerna på Siri här lite. Ja, stark. Ja. Kan jobba i skogen. Kan jag få ett bud? 100. 100 kronor har jag fått här. 100 kronor för att ta hand om Siri. 80. 80 kronor från kvinnan i Huckle här långt fram. Får vi ett lägre bud? Nej, då går Siri för 80 kronor. Så, du kan stå här. Ja, roligt. Tack. Ett brödrapar. Kan till exempel, vad kan ni? Hugga ved. Hugga ved? Jag kan såga ved. Såga ved kan du. Får du göra det? Ja. Aha. 100 kronor. Jag kan ta hand om den stora för 80 kronor. Men den lilla vill jag inte ha. Om jag inte får något lägre bud så går grabben här för 80 kronor. Välkommen. Grattis. Ja, tack, tack. Slit honom i hälsan. Mm. Vad ska vi göra med dig då? Till mamma. Du kan gå till mamma? Ja. Ja. Nu är det äntligen kvällsmat och här är vår gäst, Anna Sjögren, kostekonom. Är det här våra middag? Alltså, är det samma slags bröd eller ett nytt slags bröd? Det är samma. Alltså som att de åt kaffelängd hela dagen. Ja. Vill du ta? Vad ska det bli? Smaka gärna. Mm. Ta lite. Tack. Men det här är eran middag nu. Ja. Mm. Mm. Eller lunch eller frukost. Det spelar ingen roll. Det är liksom samma. Mm. Det är ju klassisk bulle detta. Mm. Ja. Tack för upplysningen. Men det är ingen kanel eller socker och så. Nej, inget kul. Men Anna, är inte lite överdrivet att vi har ätit precis det här hela dagen? Det är inte det, för ni är ju en fattig arbetarfamilj. Mm. Och det var klart att inte alla åt så här varje dag, men en del gjorde faktiskt det. De flesta kom ju från landet och där var det fint med fikabröd. Och man åt ju kolrötter och sill och välling och det för övrigt. Och då tyckte man fikabröd var fint. Och sen en annan sak som inte får glömma heller, det är ju att det var dåliga möjligheter för många att laga mat. Och ni fick ju kanske hyra något rum eller... något sånt där. Och det var inte alls säkert att det fanns möjlighet att laga mat där. Sen är det inte alls säkert att någon av er kunde laga mat. Mm. Alltså hade kunskapen. För det som var fördelen i bondesamhället, även om det var kärvt på många sätt, så ingick ju mat och husrum för drängar och pigor som jag antar att ni var. Man förstår ju att det här är dåligt ur näringssynpunkt.
Men hur dåligt? Hur dåligt mådde folk att äta så här? Det var klart att det blev jättedåligt. Hur man mår på kort sikt, alltså under en dag så här, det är ju att man blir trött och arg och man är ju inte med liksom. Nej. Men på lång sikt får du bristsjukdomar och du kan ju få skörbjugga och C-vitaminbrist. Och det är ju ganska allvarliga grejer. Tappa tänderna. Ja, precis. Ja. Det dracks en del också. Framförallt männen vid den här tiden la ungefär en femtedel av sin inkomst på sprit. Kvinnorna var mycket mer för kaffe. Kan jag lägga mig lite medan vi intervjuar? Ja, det kan jag göra. Alltså jag är med fortfarande och programleder. Precis. Jag är bara väldigt trött och väldigt hungrig och det verkar inte som det blir någon efterrätt, va? Ja, vår arbetarklassdag är över och vi har fått väldigt enkel eller nästan löjligt enkel mat idag. Men så var det ju för många människor vid den här tiden. Det har varit den längsta dagen någonsin nästan. Jag är jättehungrig. Ja, god natt. Hoppas verkligen att vi får lite mer mat imorgon. Femte och sista dagen i nationalromantiken. Nu blir det överklassliv och lagad mat igen. Yes! Det här är den svenska skämtpressens guldålder. Vi ska träffa serietecknaren Liv Strömqvist och prata om tidens syn och kul. Erik, ska du ha den här rocken inomhus? Det är ingen rock, det är en målarrock. Låt. Svaret är ja. Lite lunchdags. Toast Pelle Jansson. Ja! Toast Pelle Jansson från okända operasångaren. Oh. Det är en smörstekt toast i botten, toppad med bankad oxfilé. Sen är det löjrom, hackad rödlök, lite gräslök och en äggula på toppen. Jag är faktiskt vegetarian. Ja, vi kan äta din men, mat. Ja, men jag kan äta lite grann ändå. En proteinbomb. Ja. Vad glad jag är. För att det var så jävla torftigt igår. Och nu känns det helt toppen. Liv, under förra sekelskiftet så upplever skämtpressen är uppsving. Varför det? Det hänger ihop med alltså den allmänna moderniteten. Alltså att det är så här urbanisering, folk flyttar från landsbygden, industrialiseringen. Och också att det bara liksom är möjligt att börja trycka tidningar eller göra liksom massbilder på det sättet. Och den här skämtpressen, vad skämtade man om? Det var den här stora omvandlingen i samhället som man skämtade om modernitet. Och sen fanns det också en ganska obehaglig sida av det här som var att man helt liksom använde sig jättemycket av så här rasistiska karikatyrer, väldigt mycket judekarikatyrer. Kvinnors rösträtt var en annan grej man skämt om, va? Och att de var fula. Precis. Varför har de ritat Ellen Key så här? Alltså hon ser ut som ett troll. Det handlar om att man liksom vill angripa femininiteten på sin ömmaste punkt på något sätt. Att så här, vad du än säger så finns det ett S jag rockar, men och det är så här, du är ful. Du är ful, Ellen Key. Jag behöver inte lyssna på dig. För att du har så stor näsa. Runt hörnet låg Hotell Rydberg och det är där man hängde, i alla fall kultureliten. Så därför serveras nu en liten biff Rydberg. Lättstekt oxfilé, lite större tärningar. Smörkokt kan man säga, finhackad gul lök och en råstekt potatis. Jag är jätteglad. Gott. Men det är fortfarande det här att det är inga kryddor. Men nu är det ju väldigt goda aromar. Men Liv, de här rasistiska nidbilderna som du pratar om, de är helt okontroversiella. Det är ingen som blir arg. Det verkar vara så otroligt mainstream. Mm. Att det nästan inte, det är liksom inte gjort för att provocera och det är inte gjort för att alltså skapa någon typ av debatt. Eller inte, utan det är bara liksom som att rita nästan ett hus. Det säger ju någonting också om alltså den allmänna stämningen, att det var så otroligt lugnt att alla vara antisemit. Ja, precis. Överens om att det här var bara roligt. Det var ingen som kunde bli ledsen över det och blev de ledsen så gjorde det inget. Nej, så tror jag. Mer kultur nu. Dans. Med Igor Stravinskys ballett Vår offer föds den moderna dansen. Under urpremiären i Paris 1913 blev publiken så provocerad av de konstiga kläderna och de moderna rörelserna att det blev upprörande.
upplopp i salongen. Vi vill också väcka känslor via dansen. Det här är vår koreograf, Anna Vnuck. Anna, hur kunde dans uppröra människor så till milda grad? Dels det här verket då, Våroffer. Man hade ju inte sett något liknande. Och det är kanske svårt att föreställa sig, men att det var ju djupt chockerande att få se någonting med sina egna ögon som man aldrig hade sett förut. Hela dansen börjar liksom så här. Så gör man ju inte inom balletten. Men de slogs va? I salongen? Ja, det sägs att de slogs och visste med vissa piper och var helt tokiga. Men vad är det människor blir så förbannade på? Är det liksom inte tillräckligt vackert eller? Dels det, och många blir påverkade fysiskt av den här musiken. Så att jag tror att, det är så dålig. Nej, för att det är så intensivt. Jag tror att den kanske har några frekvenser på något sätt som går rakt in så att det börjar vibrera eller någonting. Ja, men ska vi bara snacka eller ska vi dansa någon gång? Jag vill dansa. Ja. Sommaren 1917 står Sverige på randen till revolution. Klassklyftorna bara växer och matpriserna stiger. Rykten om så kallade gulaschbaroner, alltså handlare som gömmer undan potatis i väntan på att matpriserna ska stiga ännu mer, utlöser kravaller. Vanligt folk plundrade mataffärer, här till exempel på Nytorget i Stockholm. Hade hon potatis? Erik, det är lite för mycket. Säg vad potatisen är annars. Vi har ingen potatis. Har ni potatis nu kanske? Nej. Nu kanske ni har potatis. Gulaschbaron, jag befaller dig. Säg vad potatisen är. Har hon potatis? Ursäkta, har du en påse? Gärna en tygväska, det är miljövänligare. Jag skulle vilja ha macchiato to go. Vår vecka i nationalromantiken är över. Och maten har för första gången motsvarat min bild av typisk svensk mat från förr. Men att så många levde på fikabröd bara kom som en ganska obehaglig insikt. Jag funderar på vem jag hade varit om jag verkligen hade levt då. Hade jag varit en rivig kvinnosakskvinna som till exempel Selma Lagerlöf? Eller någons hopsnörda fru och ganska nöjd så? Men troligast är väl att jag varit fattig. Kanske i stan. Alltså en sån som levde just på fikabröd. Innan vi gjorde det här veckoexperimentet var sekelskiftet något som jag mest förknippade med Strindberg och målaren Anders Zorn och folk som går struttigt fram och tillbaka på journalfilmer. Därför har det varit intressant att se en större bild av den här tiden växa fram. En tid av strejker och kamp för mänskliga rättigheter som på många sätt lagt grunden till det som vi tar för givet idag. Demokrati och jämställdhet. Det har också varit en vecka då barnet har fått ta plats. Tanken på att svenska barn säljs som arbetskraft, svälter eller mördas på grund av fattigdom är svår att ta till sig. Det känns jättelångt bort. Men samtidigt levde ju min egen morfar på den här tiden. Han skulle kunna ha varit ett av barnen på fotorna i programmet. På det sättet kommer historien väldigt nära. Mm.